Om Yamarin hade en liten familj i åtanke när de designade den här båten så känns det som att de har prickat helt rätt vad det gäller köregenskaper. För den här båten är verkligen så trygg en sån här båt i den här storleken kan bli. Jag försöker att göra allt vad jag kan för att hetsa upp stämningen lite här, men det händer absolut ingenting skulle jag vilja påstå. Och det är ju alltså positivt i den här båtens då bemärkelse. Den är hyfsat livlig med 115 hästar, men alltså det händer någonting när man drar på gasen, man kommer upp och man verkligen krämar ur allt vad man kan i nästan 34 knop. Och ja, den har ett trevligt gångläge, men det är när man vrider på ratten som det inte blir mer spännande än att man, ja, inte spännande alls.